Ja, nej men säg då. Ja, men det här är nu den nya väggen som ersätter väggen som täcker hålet i väggen. Och kommer vara här ett par veckor till. Lite snyggare än den förra varianten tycker jag. Förutom att det fanns en målning då. Jag vet inte vad som hände med den. Mm.